Alla knattar framme vid tvn. Hon hette Tracy Chapman och det här var hennes stora hit. Nu med Olle, Talking About a Revolution. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper, yeah. Don't you know how we're talking about revolution sounds like a whisper? Why they stand in the way for lights and they cry at the doorsteps of those armies of salvation, wasting time in yonder purple lines, hanging around waiting for a promotion. Don't you know we're talking about revolution sounds like a whisper? Hey! Don't you know you better run, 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 run. Talking about revolution sounds like a whisper, yeah. Hey, Olle! Big round of applause för Olle med Talking About Revolution. Bagge satt så här där borta. Tack. Ja, satt så här, satt jag, satt jag då. Du, vilken skillnad det blev när du hade vänt luggen. Ja, eller hur? Eller hur? En sak har du. Du har en extremt lyxig kvalitet i din röst. Tack. Som man baxnar. Jag tycker det är skithärligt att se när du, din mage pryds av en vacker gitarr, för det är ditt rätta element. Och idag så får du MVG. Åh, tack! Ja, Olle. Jag måste säga att du har varit bäst hittills ikväll. Tack så jättemycket. Jag älskar din tolkning. Jag älskar din tolkning av låten och på det sättet du sjunger den. Du har en bra blick, kameran älskar dig och jag tror att svenska folket älskar dig också. Tack så mycket. Ja, Olle, jag håller med mina kollegor. Jag tycker du har Idols mest säregna stämband och du har gått från klarhet till klarhet. Jag tror att det ligger en riktig artist under bakduken och jäser. Tack så mycket. Tack, tack, tack.